I kväll slöts cirkeln när Nils-Erik Johansson gjorde comeback i AIK-tröjan. Vad kommer du kunna bidra med, tror du? Förhoppningsvis så stabilisera. Som hjälpa till alla bak och se så att inte vi släpper in någonting. Då blir det ett mål. Sen bidra med ett enkelt passspel framåt så killarna kan se hur vi kan göra sitt bästa. Johansson.